Hörrni, det här har varit en kväll där Växjö, regerande mästaren, har blivit utslaget och Rögle har fortsatt att spinna vidare på den inslagna vägen att välta de stora drakarna. Man vinner alltså även ikväll mot Växjö. Det är Daniel Saar som sätter punkt för den här semifinalserien när han gör sitt andra mål i Tombur. Och ja, man sveper Växjö, regerande mästaren, med 4-0 i matcher. Det här är unheard of. Och vi vill såklart avsluta allting med att lyssna till regerande mästartränaren Jörgen Jönsson som sätter ord på den här, ja men såklart, besvikelsen. Ja Jörgen, jumbotronen zoomar in dig när Erik Martinsson tog den där 5 minuters utvisningen. Det såg, du såg ut att vara arg. Ja, det är klart man är besviken att det blir så. 5 minuter vill man inte ha i det läget. Vad finns det att säga om den här matchserien? Matchserien? Ja, jag tycker att det är jämnt. Jag tycker att det är två bra hockeylag. Jag tycker att den lilla skillnaden som spelar så stor roll är att Rögle är bättre framför båda målburarna, tycker jag. Jag tycker att de är lite starkare framför vår målbur och vi kommer inte åt deras retur framför deras målbur. Det tycker jag är den stora skillnaden i matchen. Blir ni lite överraskade av vad Rögle har hittat? Nej, inte alls. Jag tycker vi är väl förberedda. Jag tycker att det har varit jämna matcher. Man kan alltid stå och säga att vi kunde vunnit matcher. Det kunde vi gjort, definitivt. Vi har några bra läge i första overtimen och sådär. Men när man står här och förlorar med 4-0 så tycker jag att man ska mest respektera motståndet. Och de är ruggigt bra och de spelar med stort självförtroende. Och tunga när de kommer in mot målet med en del stora, starka forwards, andra små och ettriga. Där lyckas vi inte riktigt freda oss. Det var den lilla skillnaden som är så stor, har så stor betydelse i hockey. Ser alltså Jörgen Jönsson, vars Växjö nu är utslaget. Första laget tar sig till final, det är Rögle. Sensation.